Hola, ¿cómo estás? That's the wrong language, but I'm gonna say it anyways. Hi everyone, I'm currently working, but we're closing in about 30 minutes. That's kind of life. I'm gonna update you a little bit later. I just thought you could check out where I work. So this is my cashier right here. You literally can't see anything, I'm so sorry. I've been working downstairs in the kitchen for the past couple of days, but I now get to work at the cash register for about 1.5 hours, and it's been going good. It's been going good. We making friends. This is Bertram. I just named him. He is very fancy, but a bit old school. Let me show you what I mean. This is Bertram. He is literally so cute. Good day everyone. It's currently 10 a.m. on a Monday, and I have something very important to share with you. Because in 3 days, on Thursday, the 30th of September, it's my one and only 19th birthday. I said it, it's coming. Now you know. My dad's actually coming to visit, and we're gonna go out and have dinner, and it's gonna be really nice. I'm just very pumped, you know? So, I don't know if I told you this, but Callie gave his resume to the place where I work, and I talked to her a little, and today we're both coming in because they got a big delivery coming and we both gotta help. Tomorrow, I think there's a big catering coming, which is means a lot of work, but it's good. I've been working for the past 5 days straight, which is a lot. Yeah, so Kel is coming with me. We have to leave in about 10 minutes and he's hogged the bathroom. You love Since I told you that we were watching all the Twilight movies, we're past that now. Now we're watching The Vampire Diaries, cause guess what? Kala has never watched The Vampire Diaries, and he has also basically never heard of any plot thing that goes on in them. I've already watched it before. I thought I just watched it once or twice, but now that we're going through the first season, I realized that I kind of remember lines and stuff and what's gonna happen in the next scene, etc., etc. So I think I watched it at least 5 times probably, which is kind of embarrassing, but you know, it is what it is. Also, I'm Team Damon, so if you try to come for me, don't. Det är så snabbt. Det är inte något med din blomma. This is very tasty. Men jag glömde också svart för att den är så brun. Hej, hej, Saskia vlogg. Jag är Kim Keene. Hon vloggade ju det. Premiär på Saskias YouTube och kändes lite så här. Jag känner mig ärad. Jag vill tacka min mamma, min familj, min skola. Jag kallar vi vana. Jag är jättevan här utan. Bruna sups eller något. Jag lägger precis den enda platsen. Men lägger nu. Hi
Hi everyone, bonsoir. Bonsoir, as you say in French. Today I am doing a little Q&A. Questions and answers. Some of the questions are asked in English and some of the questions are asked in Swedish. But I was thinking that I answer the English questions in English and the Swedish questions in Swedish. So I'll take the English questions first and then I'll take the Swedish ones so that you guys don't get confused. The first question that I got was, how are the boys? I think this was like the most common question among all the questions. I'm really sorry to break to you guys, but the guys that I've seen here, they're supposed to be hot. I see them walking towards me on the street and I'm like, that's Timothée Chalamet. He's so cute, I love him. And then he comes up close and I'm like, what the fuck is this? And it's not like they're ugly. It's just that there is no spice. I don't know how to tell it better than that. Everyone's always been like, watch out for French guys. And now that I'm here, every girl that I've met here has told me, watch out for them, like they're really snaky. So I think that's like a big part. I haven't really socialized a lot with them, the boys. I will update you on the matter. And then I just got a question that said dating life. So I don't know if you're referring to my dating life or the dating life in general. I think in general, a lot of the people that I've met who have boyfriends now, the boys have asked them out via either Tinder or Instagram or something like that, or they've come up to them at a bar. So I think those are like the most usual ways to meet someone here in Paris. My dating life is zero. Cost of living. We got pretty lucky because we found this studio that cost 900 euros a month, so 450 each. That's pretty cheap. Like, I was planning on spending more money on living than that. We're sharing a studio. It's pretty crowded. I know one girl who pays 1,100 euros for a one-bedroom apartment. I have two friends who live together. And I think they pay 600 euros each. I would probably recommend living with roommates because that way it's actually affordable. So, and then I got... Are the guys hot? How many look like Timothée Chalamet? And as I already answered this question, a lot of them do. They're skinny and they have wavy hair and they're not that tall. Like at the club, there are a large amount of guys my age who are my height or shorter. And some guys are taller than me, but they're not a lot taller. They're like maximum, at the max, 185 centimeters. Then I got the last English question. The last question in English is, how many baguettes a week? Now, this is a good question because for Calais, I think it's kind of like 3 or 4. For me, I think I'm gonna keep it to 1. I see a lot of baguettes every day. Like, it's not a joke. Everyone here eats baguettes all the time. Now, I love bread, don't get me wrong. I feel like if I'd only eat bread, I'd go fucking crazy. So I'ma start answering some questions in Swedish as well. And if you don't know Swedish, feel free to skip it. Good. Första frågan på svenska var, hur är det att ha flyttat hemifrån största förändringen? För mig personligen så är det inte en jättestor förändring. För att hemma så bor jag ensam med min mamma och jag har gjort det väldigt länge. Hon låter mig liksom gå som jag vill och göra vad jag vill. Det är snarare att det är en större förändring eftersom jag bor med Kalle och bor med någon annan i samma rum. Liksom jag har aldrig behövt dela rum med någon annan. Jag har inte bott med syskon på typ 8 år. Också när man går och handlar mat. Alltså vanligtvis så handlar ju föräldrarna mat oftast. Eller så kan du liksom, du har råd att köpa lite vad du vill. Nu är det så här, ost är ju svindyrt. Så ost har vi inte kunnat köpa. Som tur är så har jag fått lite ost från mitt jobb. Alltså också då svensk ost.
Alltså jag älskar matbutiken, don't get me wrong. Men det är ju roligast att vara i matbutiken när du liksom inte behöver gå runt och kolla på priset hela tiden. Här är det så här, det finns 50 olika yoghurtsorter och jag måste välja den allra billigaste för att det är bäst för ekonomin. Det jag saknar med Sverige är att det är renare i Sverige. Matbutikerna är renare. Alla pratar svenska. Ingen vill prata engelska här heller. För att folk är typ så osäkra i sin egen engelska. Så de liksom, de vill hellre att du ska vara osäker i din franska. Än att de ska vara osäkra i deras engelska. Nu när jag har varit här en stund har jag typ lärt mig att kommunicera med folk. Alltså på franska. Jag trodde att jag var mycket bättre på franska än vad jag egentligen var. Så för mig har det ändå varit en rätt stor förändring med att komma hit och plötsligt såhär, fuck, jag kan inte beställa någonting. Alltså jag vet inte hur jag går och köper det här, jag vet inte hur jag frågar honom om det där. Jag har noll koll på ingenting och ifall jag frågar på engelska så kommer de bara kolla mig surt. Och såhär, varför flyttar du till Frankrike om du inte pratar franska? Och jag bara, men okej. Pause, right there. Och så fick jag frågan, hur fuck har jag råd, bror? Jag har pengar från i somras när jag jobbade och jag har liksom lite en budget av pengar sparade. Redan. Men sen så får jag också pengar från mina föräldrar för att betala boendet. Jag får också pengar genom att jag har hittat ett arbete. Jag får ju då bara typ 88 kronor i timmen. Men vet du vad? Vi köper det. Men sen också liksom så här, som jag sa, alltså när du går i matbutiken, du måste verkligen välja budgeten av budgeten. Du kan inte ens välja, du vet, ICA Basic. Det ska vara liksom det som är billigare än ICA Basic. Nästa sista frågan var, hur är det med språk och kommunikation? Jag sa det tidigare, men det är ju skit. Och jag tror att även om man har gått franska väldigt länge och är bra på det hemma i Sverige, så är det så att här pratar de en helt annan franska. Så de har ju slang. Du kan säga liksom en mening på 17 olika sätt. Och det tycker jag är lite förvirrande. Och så pratar alla jättefort. Och de har liksom ingen consideration alls för att du inte kan språket, typ. Och sen den allra sista frågan, som jag faktiskt har ett väldigt bra svar på. Finns det havremjölk på kaféerna? Vilket jag också tänkte på, för jag älskar havremjölk i mitt kaffe. Och det gläder mig att säga att det finns. Det finns havremjölk på vissa kaféer. Men det är ofta de dyrare, mer hipster-kaféerna liksom. Så det är de kaféerna som ser ut som de bor i Stockholm. Och där kostar också latterna liksom 50 kronor. Så vill du ha havremjölk så måste du gå till ett ställe där kaffet är dyrt och den är lite mer så här ny. Går du till en vanlig restaurang eller liksom ett boulangeri eller någonstans där du kan få en kaffe för typ 20 spänn, de kommer inte ha havremjölk. De kommer inte ens veta vad du talar om. Så där skulle jag akta mig för det. Ja, jag har inte använt den för att jag vet inte, jag har inte gjort det. Men min kompis rekommenderat en hemsida som heter Oatfinder där man faktiskt kan gå in och se vilka ställen i liksom området som har, som serverar havremjölk. Sen så har de också, de säljer alltså både vanlig havremjölk från typ Alpro och sånt där i matbutikerna. Men sen har jag också hittat Oatly på liksom så här jättestora monopri-butiker. Det är en viss butik och de brukar ha Oatly. Det är mitt tips till er. Nu har jag babblat väldigt länge. I've talked for a really, really, really fucking long time. But I sincerely and truly really hope that you enjoyed this video and this Q&A and that I at least answered some of your questions. Thank you so much for watching. Please subscribe, like, and comment if you have any more video ideas or things you want me to do or show you or answer. I'm so up for it and I'm gonna be continuing this YouTube journey with you guys. And I appreciate, thank you, that's the right word, every single one of you, and I'm so happy that you guys want to watch my videos, because that's kind of fun. I love you, and I really hope you liked it, and I think that's it. So, goodbye!